På biblioteket finns en massa bra tidningar att läsa, till exempel Martin Kellermans Rocky. I nummer 7, som är det senaste numret idag, är köper Rocky en hund, och det går ju inte så bra. Och så, som alltid, så är det också en massa intervjuer med olika musiker och författare och andra. Och i det här numret har man till exempel intervjuat Mattias Alkberg, sångare, musiker och poet. Och av Mattias Alkberg så har vi diktsamlingarna Separerade ägg, Jag var en av er och Göta kanal. Och så har vi skivan Tunaskolan, som är jättebra.